Bring Champagner. Nu vill jag tala för det som är över klockan 12. För allt det som är på den andra sidan av den skickliga tid. För den timme vår fantasin blir levande och fyller oss med äventyrets längst. Då ser malaren kun de blöte omriss i månelyset. Då hör musikeren stillheten. Och då føler dikteren, efter en tankefylld dag, de första spirer till det vordende gro. Efter klockan 12 begynner friheten. Dagens larm är förstummet. Och rösten i vårt inre blir hörbar.